Klart. Ett. Två. Kör. Stått har gått i lopp nummer tre, lunchdubblens första avdelning, mild media treåringslopp, invändigt nummer ett, King Oliver. Som följs av fyra Erling, sedan följer där som tredje nummer fem, No One To Hold Them. Sju Goofy Sisu som fjärde, men det är nummer ett King Oliver som leder, så kommer nummer fyra Erling fram först i andra spår. Tittar vi längre ner sen på innerspår, nummer två Konrads Massiv. På väg ur den första svängen så är det nummer fyra Erling som är framme hos ett King Oliver. Invändigt sedan sju Goofy Sisu så är det nummer fyra Erling som pressar utvändigt 500 meter på 18,9. Drygt 1500 meter från mål så får vi ny ledare här med nummer fyra Erling som tar över ledningen ifrån nummer ett King Oliver. Sedan sju Goofy Sisu som tredje, som fjärde har vi fem No One To Hold Them. Luckan är sedan till två Konrads Massiv. Diskvalificerad häst nummer tre, Enjoy the Game och Stenhjul. Sedan har vi nummer sex, Ubiquarian Face. Lucka till diskvalificerad nummer tre, Enjoy the Game. Upp till 1000 meter här då för ledande fyra Erlings del på 1.15,2. Har slutrundan kvar här då utav Mild Media, treåringslopp, lunchdubblens första avdelning, V4:ans tredje. Nummer fyra Erling och Jörgen Sjunnesson leder med ryggen varande nummer ett King Oliver. Sedan går ju Goofy Sisu först fram i andra spår en bit ner, sedan då två Konrads Massiv. Följt av sex Ubiquarian Face, men de har en bra bit fram till nummer fyra Erling som leder. Och drar undan där fram i täten ett par längder nu för ett King Oliver. Kommer till 1500 meter här Jörgen Sjunnesson tillsammans med Henrik Thomsens fyra Erling. 1500 meter på 15,9. Jobbar först i andra spår en bit ner i fältet, gör nummer två Konrads Massiv. Som provar att komma närmare här med halvvarvet kvar till mål. Men de har alltjämt längder att plocka på nummer fyra Erling som är på väg att lämna upp två, tre och kanske fyra längder ner till en nu galopperande nummer ett King Oliver. Men fullständigt överlägsen här när vi kommer in mot upploppet. Det är nummer fyra Erling. Jagade där bakom utav bland annat nummer sex Ubiquarian Face, men de har alltjämt massvis med meter att ta på nummer fyra Erling som har en betryggande ledning. Så provar nummer sex Ubiquarian Face och kommer lite närmare här inne på upploppet. Fyra Erling före sex Ubiquarian Face och nummer sju Goofy Sisu. Vi kommer få se segrar invändigt för Jörgen Sjunnesson. Fyra Erling. Mild Medias lopp, det vinner Erling som en riktigt fin treåring. Det är Henrik Thomsen som tränar. Han kommer här. Grattis Henrik. Grattis. Tack ska du ha. En fin häst du har. Ja, det må vi sige. Han er, jamen, han er helt fantastisk at arbejde med, og et fantastisk individ, så det er en stor fornøjelse at arbejde med sådan en hest. Han började ju jättebra redan som tvååring och gjorde några riktigt vassa prestationer, så det här kanske inte är någon jätteöverraskning för dig att han var så fin idag. Nej, han var ju fantastisk som tvååring. Dessvärre hade vi lite otur i de två stora tvååringsløb i Danmark, och där var vi väl inte bäst på dagen, sådan er det jo bare, men det er klart med de prestationer han gik sidste år, hvor han løb verdensrekord, og den vintertræning, han har modtaget her, der har han også været fin at træne med, så det er klart, jeg var optimist i dag, det var jeg. Mm. Du har en sådan fin hest, du skal matche han under året nu. Jamen, han er meldt i de danske overgangsløb, og det er klart, det er det, vi skal prøve at manisere ham lidt imod, men vi har så fundet det her treårsløb i Sverige, og vi kommer muligvis igen, hvis der er nogle treårsløb, der passer, fordi vi har ikke så mange at vælge på i København, og de har en del penge på sig. Det var bra, det var rigtig bra. Ja, han var rigtig fin i dag, det var han. Grattis. Tak skal du have. Henrik Thomsen är det som tränar vinnaren. Jörgen Sjönnesson i sulken och Erling har vunnit Mild Medias lopp.